Vi kör en What's in the bag. Och kanske vi ska göra en så här YouTube-special på sen. Har vi till att börja med en guru. En guru. En, oj. En fairway driver. Som är 6-5. Kart 1, kart 2, kart 3, kart 3. Minus 1, 2. Nej, minus 1, 1. Det här spelar jag fan mig aldrig, aldrig. Nej. Undrar varför? Idag ska jag testa den. Jag ska testa den idag. Sen har vi en falk här. Som är minus, inte minus 6. Det är en konstig hastighet. 6, nej 9. Jag kan inte läsa ens. 9, 6, minus 2, 1. En helig falk. Det är väl en sån som är i många. Vi har den ökända toren. Som är helt omöjlig. 14, 5, 0, 2. Den är perfekt när man vet att man vill heistra. Det är liksom, den kommer heistra, punkt. Den här är även gillar jag dock. Warrant, vad är det? Dynamic va? Mm. Dynamic disk warrant. Den är alltså 5, 5, minus 2, 0. Den är trevlig. Mm. Lilla den här även. Den kan jag säga ganska ofta. Rock, det är väl också en så här ganska standard i många. Väskor, vad är det? 5, 4, 4, 0, 3. Mm. Vad har vi mer? Vi har den här som heter typ Ragnarök eller något. Nej, just det där är Cosmos, just det. Cosmos, Viking disk också. 7501. Jag skulle säga att den här går ganska spikrakt dock. Jag tycker knappt att den fejdar alls. Sen har vi de här diskarna som jag hatar men ändå älskar, för jag har både kastat skitdåligt med dem och skitbra. Ragnarök. En 11-5 minus 1, 2. Ganska trevlig. Den här har jag varit nära och aceat med två gånger. Fortsätter vidare till en Pearl som är 4-6 minus 4, 0. Är riktigt bra när man vill gå höger. Nej, som högerspelare. Här har vi Fuse som vi har snackat om tidigare idag. Ganska trevlig. Du kastar den också. 5-6 minus 1, 0. Så det är att den går i stort sett lite högre hela tiden. Ja. Brukar nästan i stort sett aldrig fade av. Nej. Tycker jag. Ytterst sällan. Sen är den här som jag kastar väldigt ofta. Insanity. Vad är det? Axiom. Ja, exakt. Axiom. Insanity, vad fan ligger den här på? Den här ligger 9-5 minus 2, 1,5. Mycket trevlig. Normalt sett. Och sen blir man arg på den, sen är den sämsta disken i världen. Som allt annat. Här hade vi väl Berserker, exakt. Viking Berserker, 10-5 minus 3, 2. Det är samma med den här tycker jag nästan aldrig heller fejdar. Alltså. Den här är också nästan bara turn. Men sen har det förmodligen någonting med att jag inte kan kasta. Det här är mycket trevligt då. Den här gillar jag. En Genius Driver 7-5 minus 4-1. Mycket trevlig. Den här kan säga väldigt mycket. Den här är så trevlig så att jag faktiskt funderar på att köpa en till. Så att man har två utifallat. Putt Approach 2400. Rune. Funkala. Kastar väldigt sällan. Samma den här kastar väldigt sällan också. Vad heter den? Axe. Viking 4301. Kastar väldigt sällan. Den här kastar lite då och då. En Knife 2302. Och sen putt, ja, typ så här 15 puttar. Varför? Jag vet inte. Bra fråga. Och sen har vi en, samma med den här använder jag typ heller aldrig. Den här är ju fan Hannes egentligen. Det står ju faktiskt Johannes där utan att visa hans nummer. Så. Och sen putt som jag aldrig någonsin använder. Så, och sen har jag en Nova 2300. Den står min cam på just nu så jag orkar fan inte visa den. Men det är den ni typ jämt ser mig putta med, för det är den jag mer eller mindre använder jämt. Så det ser ut, fan. Vilken disk använder du mest? Insanity, ska jag säga. Normalt sett. Så fort det är lite längre hål så brukar jag kasta ut med den här. Så klart också lite grann beroende på. Fastnat lite grann för den här fusen på sistone. Så jag har kört fusen en hel del. Och sen... Genius kastar jag också väldigt ofta. Och såklart Nova när det kommer till... När det kommer till putt. Puttar. Vilken skulle jag annars säga att jag kastar mycket? Ja, i och för sig Warrant kastar jag också en hel del. Ja. Vilken disk hatar du? Har du den? Vilken då? Den som jag kastade åt helvete och så vägrade hämta upp. Den här hatar jag. Den här disken avskyr jag. Jag kastade den på en av videosarna som vi spelade in i helgen. Jag sa, jag tänker testa den här. Och går den åt helvete så kommer jag inte hämta den. Jag hämtade inte den. Det gjorde Pops. Eller någon annan hittade den. Ja, jag kommer tillbaka med den och Pops bara, jag tar den. Den här avskyr jag.
Hatar den. Vad heter den ens? Att göra en roll. Let's do Primitus. Han kör, men jag kan inte rolla.